Hallå, hallå allihopa! Ska vi börja titta på nyheterna tillsammans? Välkommen till Nyheter på lätt svenska. Oljebolaget Preem har ändrat sig och vill inte längre bygga ut fabriken utanför Lysekil. Orsaken är att pandemin har lett till att försäljningen har minskat kraftigt av bensin och diesel. Preem ska istället satsa på en produktion i Lysekil som är bättre för miljön. Den här nyheten handlar om ett bolag, alltså stor firma, fabrik, stort bolag, Preem. Alla kanske som har bil har tankat någon gång på Preem bensinstation. Alltså de tar in olja, därför heter det oljebolag. Olja och producerar bensin och diesel. Diesel. Så de producerar bensin och diesel. Nyheten egentligen handlar om att Preem som finns bland annat i svenska staden Lysekil. I Lysekil. De har ju sin fabrik där i hamnen. Ja, Lysekil finns på västkusten nära Göteborg. Ja. Så i Lysekil hade Preem fabrik. De hade jättestora planer. Vilka planer? De ville bygga ut fabriken. Bygga ut. Alltså göra den här fabriken mycket större. Så de har ju redan fabrik. De ville bygga ut fabriken och göra det mycket, mycket större. Nyheten är att nu har de ändrat planen. De har ändrat den här planen och säger nej, vi ska inte bygga ut. Vi ska satsa på befintliga storlekar och producera bensin och diesel med de medel som vi har nu. Så vi ska inte bygga ut för att coronakrisen påverkade försäljningen av diesel och bensin. Så Preem bestämde att stoppa sina planer att bygga ut fabriken i Lysekil. Det är det som är nyheten. Det har kommit fram ny information om båten Estonia som sjönk för 26 år sedan. Färjan har ett 4 meter högt hål som legat gömt mot sjöbotten. Det rapporteras det om i ett tv-program. Det här är något som myndigheterna inte har känt till. Sverige, Finland och Estland ska nu granska de nya uppgifterna. Den nyheten kopplat till en tragedi, en hemsk händelse i svensk historia. Men det är inte bara Sverige som var inblandat i det. Det är många människor från Estland, alltså estländare, och från Finland, finländare. Alltså en tragedi. Vad var det för tragedi? För 26 år sedan, 26 år sedan, en båt, en färja, alltså som hette Estonia. Estonia. Så en färja, gigantisk båt alltså. Den båten för 26 år sedan sjönk. Alltså var, gick ner till på botten. Sjönk. Sjönk. Så Estonia sjönk. Och det var tragiskt, det var jättemånga människor som dog, alltså drunknade.
Men den nyheten handlar om att nu när Estonia ligger där på botten och man kan dyka och undersöka båten, färjan, då hittade man ett hål i Estonia som man inte kände till förut. Alltså inte känt till. Alltså visste inte om det. Det är ett intressant uttryck. Känna till. Veta om någonting. Så, och nu väcks den fråga om orsakerna till den här katastrofen igen på nytt. För att man vet inte, man fortfarande frågande varför sjönk Estonia? Varför hände det? Nu när de hittade hål i Estonia som ligger på botten vill de länderna, inblandade länderna, Finland, Estland, Sverige, de vill ta upp den här frågan igen och undersöka orsakerna på nytt en gång till. Så ska det handla om USA:s president Donald Trump. Han har nämligen inte betalt någon statlig skatt alls under 10 av de senaste 15 åren. Det skriver tidningen New York Times som fått uppgifterna från presidentens deklarationer. Trump själv säger att uppgifterna inte stämmer och kallar det falska nyheter. Ja, den nyheten handlar om presidenten Trump och hans skattedeklaration. Skattedeklaration. Skattedeklaration, det är redovisning av varje person, av varje individ som jobbar. Hur mycket man tjänat, hur mycket inkomster man har. Så varje år deklarerar varje person i Europa, ja, i många andra länder, deklarerar, alltså visar upp, varsågod, här, så här mycket har jag tjänat. Deklarerar varje person sina pengar. Och det gjorde också presidenten Trump, men inte riktigt, sägs det. Och just statlig skatt. Det saknas i hans deklaration, säger journalisterna nu. Vad är statlig skatt? Det är skatt som är, man kan säga skatt efter skatt. Så alla vanliga personer som tjänar ganska normalt, ja, och de betalar skatt. Men de som tjänar mycket, mycket mer än en vanlig person, då måste betala statlig skatt. Så just nu säger president Trump att det är falska nyheter, att alltså det är inte sant som det sägs som hans skattedeklaration. Så vi får se hur det slutar. Så Sverige igen. Kommuner blir lurade på mycket pengar varje år. Det kan vara att personer får bidrag fast de inte har rätt till det. I Södertälje har kommunen börjat jobba ihop med polisen och andra myndigheter för att få fast de som fuskar. Flera miljarder kronor betalas ut i Sverige varje år i bidrag och stöd till människor som luras och ljuger för att få pengar. I Södertälje var fusket mycket stort. En person fick då som jobb att försöka minska fusket. Nu jobbar Södertälje kommun ihop med polisen och myndigheterna Försäkringskassan, Skatteverket, Arbetsförmedlingen och Pensionsmyndigheten för att avslöja fusk. Det är organiserad brottslighet som börjar se det här som egentligen en bankomat, att välfärdssystemet är en bankomat. En sak som det fuskas med är bidraget försörjningsstöd.
En kvinna i Södertälje fick ut 500 000 kronor. Hon ljög om att hon var skild från sin man. Hon sa också att hon inte hade bil, fast hon hade en bil. Vi kan använda oss av sociala medier. Men när jag tittar sen då på hyresavin så ser jag att kvinnan, hon hyr varje månad en parkeringsplats via sin hyresvärd. Och på det här kontoutdraget så kan jag se upprepade tankningar. Och även upprepade swishningar mellan henne och den här exmaken. Den nyheten handlar om fusk. Fusk. Men inte vilket fusk som helst. Det är fusk med bidrags- och stödpengar. Bidrag och stöd. De här pengarna, det är mycket pengar. Det är skattepengar. Så alla som jobbar i Sverige, de betalar skatt. Och sen får kommunerna ganska mycket pengar att fördela mellan invånarna. Så fuskar den personen som säger till kommunen, jag behöver pengar. Men egentligen behöver den inte pengar, alltså den personen ljuger om att den behöver pengar. Det kan ju vara pengar som socialbidrag eller från Försäkringskassan eller från Pensionsmyndigheten. På olika sätt säger personen, hjälp, hjälp mig, och får pengar utbetalda. Men egentligen ljuger den personen, fuskar. Och ni såg i den här reportaget att till exempel det var en kvinna som sa att hon behöver hjälp. Hon behöver pengar. Hon sa till socialkontoret, jag behöver pengar. Varför behövde hon pengar? Hon är ensam. Hon är skild från sin make, säger hon. Men egentligen var hon inte beroende av pengar. Hon bodde fortfarande med sin make. Hon hade bil, fast hon sa att hon inte hade bil. Maken skickade henne pengar. Och så myndigheterna nu i Södertälje, det var reportage från Södertälje, alltså de börjar, alla myndigheter börjar samarbeta och titta på varandras dokumentation för att upptäcka fusk med bidrag och stödpengar. Och det handlar om många miljarder kronor. Pandemin med corona har också påverkat vården av andra sjukdomar. Det är färre personer nu som man upptäcker har cancer, visar en ny rapport. I Stockholm är det 25% färre som fått veta att de har cancer. Orsaken är att flera typer av undersökningar stoppades under pandemin. Men det beror också på att färre personer sökt vård för sina besvär. Den nyheten, på ytan kan man säga, är glad nyhet. Är nyheten att färre, alltså mindre, färre färre personer konstaterades att de har cancer. Diagnostiserades, eller färre personer fick diagnos att de har cancer. Färre, mindre. Men orsaken till detta, att färre personer har fått besked att de har cancer,
Det är inte för att det blev ju de svenskarna blev friskare. Nej, det är för att många undersökningar blev stoppade under coronakrisen och personen fick inte komma till doktor. Och det var också så att under coronakrisen var det många försiktiga och inte gick till läkare, inte gick till doktor. Och då blev ju statistiken så att färre personer fick besked att de har cancer. Och på Akademiska sjukhuset i Uppsala har flera anställda skadats av de gasmasker de använt. Gasmaskerna från försvaret är tunga och har lett till skador i nacke och axlar. Flera personer har därför blivit sjukskrivna. Gasmaskerna används inte längre. Mm, de här stora, tunga grejer som ni såg, gasmasker, gasmasker, de användes av sjuksköterskor, läkare på sjukhusen under coronakrisen. De är jättetunga att bära. Och tänk att bära en sån där under 8 timmar under sin arbetsdag. Så det var inte lätt och det ledde också till olika skador på nacken och på axlar, sjukdomar. Så det är det som är nyheten. Den här gasmaskerna orsakade ganska många besvär och sjukdomar hos personal överallt, personalen överallt på sjukhuset. Det är det som är nyheten. Så en titt på vädret. Även imorgon blir det mycket moln och en del regn i landet. Fram på dagen kan solen visa sig i fjällen och längst. Det är ju nästan oktober, eller hur? Och ändå är det 11 plus nästan hela Sverige. Så fantastiskt väder tycker jag. Tack, hej då! I söder. Och med det avslutar vi den här sändningen. Nyheter på Lätt Svenska är tillbaka imorgon igen på samma tid. Tack så länge!